Hej och välkomna till en ny vecka med TV Tillberga. Vi tänkte informera lite grann här om vad som händer nu i december. Det är ju, brukar vara väldigt mycket arrangemang runt Lucia och jul och så vidare. Den här veckan, nu på fredag den 12, så är den traditionsenliga Lucia-kuppen i innebandy. Det är Tillberga skolans elever från år 5 till år 9 som gör upp om titeln bästa årskurs. År 9 brukar vara väldigt segervissa när turneringen drar igång, men de brukar få revidera sin uppfattning efter en liten stund när de märker hur många mål de ska ta in på bland annat år 5 då, för det är ett handikappsystem som gäller. Man får 4 mål per årskurs. Turneringen drar igång klockan 5 och håller på till ungefär klockan 11 på kvällen. Så kom hit och ni som vill vara med och spela, det är alltså för er som går i 5, 6, 7, 8, 9 i Tillbergaskolan. Kom och anmäl er på fritidsgården, och ni som vill heja på era favoritlag, kom då, för det startar klockan 5 på fredag. Sen har vi då fritidsgårdens traditionella julfest som i år kommer vara fredagen den 19 december. Det kommer starta klockan 19.00. Och som vanligt kommer det bli en hel del aktiviteter. Vi kommer ha ett julbord, massor med god mat. Det kommer bli lite tävlingar, prisutdelningar, lite överraskningar. En hel kväll helt enkelt. Det kostar ingenting, men det är föranmälan. Och anmäl er senast onsdag den 17. Så vi vet hur många som kommer och vi vet hur många målmat vi ska beställa och så vidare. Det var det. Välkomna på julfesten då den 19, klockan 19.00. Biblioteket ska ju flytta från sina nuvarande lokaler till det nyrenoverade medborgarhuset. Den sista dagen biblioteket har öppet i sina nuvarande lokaler är fredagen den 12 december. Det planeras att öppna igen då i de nya lokalerna i slutet av januari. Skulle det gå fortare än beräknat med flytten, så kommer det meddelas på TGS hemsida, och även vi här i TV Tillberga kommer meddela det. Västerås stad håller på att kolla möjligheterna till att under den här stängningsperioden, om en bokbuss kan stanna till här i Tillberga. Blir så fallet så kommer vi också informera om det på hemsidan och här i TV Tillberga. Ni kan även passa på då att långlåna under den här stängningstiden, för att har ni haft en lånebok som ska tillbaks under tiden det är stängt, då går ju inte det att lämna tillbaks den, så får ni ha den ända tills biblioteket öppnar igen i slutet på januari. Det var det om biblioteket. Sen har ju då Tillberga grannskapsservice på uppdrag från Västerås stad och Trafikverket gjort en liten omröstning om en busshållsplats placering. Det fanns ju 2 alternativ man kunde rösta på. Dels var det en där den befintliga är just nu vid Västeråsvägen. Och sen var det ett annat förslag på Kvistbergavägen utanför Sörbyskolan. Och med röstsiffrorna 37 mot 21 så har då förslaget Kvistbergavägen Sörbyskolan vunnit. Det här resultatet lämnar Tillberga grannskapsservice ifrån sig nu till Trafikverket och Västerås stad, som kommer att ta ett beslut om var busshållsplatsen kommer placeras. Ja, det var allt för den här veckan. Vi önskar er en trevlig vecka, så ses vi förhoppningsvis nästa vecka.